Jag har två kurser här och de innehåller var sin frågebank. Och det jag skulle vilja göra är att slå samman frågebankerna och ha alla frågorna i den nya kursen. För att ha full koll på vad jag gör så börjar jag med att gå in i den gamla kursen. Och när jag är inne i den så går jag till quiz. Och sen så går jag upp till hantera frågebanker. Och här är de här gamla frågorna som jag vill hämta in till den nya. Och det jag vill göra här är bara att döpa om frågebanken så att jag känner igen den sen. Och det kan jag göra helt utan problem för det är ingenting som studenterna ser. Jag klickar på den lilla pennan och sen tror jag att jag bara lägger till 2019 här. Och sen kan jag klicka utanför för att svara. Så. Sen tar jag och går till den nyare kursen. Och här ska jag nu börja med att importera frågebanken från den gamla kursen. Så jag går till inställningar och väljer importera. Och jag väljer att det är kopiera en Canvas-kurs jag vill göra. Och skriver in namnet för den gamla kursen. Detta är den gamla. Och så väljer jag att det är specifikt innehåll som ska importeras. Och klickar på importera. Och sen så får jag klicka på välj för att välja vad jag vill importera. Och det jag vill importera det är frågebankerna från den gamla kursen. Så jag bockar för det. Och så klickar jag på välj innehåll. Skulle jag känna mig minsta osäker så kan jag ju också fälla ner här och se att det stämmer att det är den frågebanken som jag nyss döpte om. Och det som nu händer det är att det skapas en kopia av det som jag hämtade från den gamla kursen. Så jag behöver inte vara ett dugg orolig att det jag gör kommer att sabba något i min gamla kurs. Utan jag kan känna mig helt trygg med att jag jobbar i en kopia. Och där var den färdig. Och nu har jag bara ett steg kvar. Och det är att jag fortfarande då i den nya kursen går till quiz. Och sen så går jag till hantera frågebanker. Och då har jag nu två frågebanker i den här kursen. Den som redan fanns här och den kopia som jag nyss hämtade in. Och det är lätt att skilja dem åt i och med att jag döpte om innan jag hämtade in kopian. Så det enda jag behöver göra nu det är att jag öppnar kopian. Och sen så vill jag då flytta alla frågor från kopian in i den andra frågebanken. Så då väljer jag att jag vill flytta flera frågor. Och så bockar jag för alla frågorna. Och så bockar jag för den frågebank som de ska flyttas till. Och så väljer jag flytta frågor. Och nu blev det tomt här. Men om jag nu går tillbaka till frågebanker så ser jag att den nya frågebanken nu innehåller fler frågor. Och frågebankskopian som jag hämtade den är helt tom. Så den kan jag bara ta och radera.